Personer som inte tror på Gud, eller snarare personer som bedömer det som osannolikt, extremt osannolikt att någon Gud finns, måste kunna svara på vad det är de inte tror på. Annars finns det ju alltid en risk att det är de som tror på Gud eller gillar religion som anses vara de som har den mest sofistikerade gudsbilden. Och visst, det finns lika många definitioner av Gud som det finns personer som tror på Gud. Men det mesta kokar ner till någonting av detta. Definitioner som tar avstamp i logiken. Till exempel, Gud är alltings orsak. Eller, Gud är förklaringen bakom allt. Här förväntas vi ta ställning till frågor vars svar är: det måste ha varit Gud. Definitioner som tar avstamp i empiri. Till exempel, Gud är alltings skapare. Eller, Gud är kärleksfull. I dessa fall anses Gud ha inflytande över den naturliga världen. Man tycker sig kunna se avtryck av Gud i naturen och man anser sig kunna känna Gud, ha en relation till Gud. Definitioner som tar avstamp i retorik, till exempel Gud är kärlek eller Gud är universum. Speciellt när man pratar om retoriska gudsbilder så är det viktigt att man kommer ihåg att det kan finnas ett glapp mellan hur man definierar Gud och vad man faktiskt tror på. Om Gud är kärlek kan man lika gärna säga att kärlek är kärlek. Att kärlek finns följer inte till att någonting som rimligen skulle kunna kallas för Gud enligt någon vedertagen definition finns, annat än som föreställning i den troendes huvud. Allt gnäll på respekt till trots.